Då ska vi säga Susan. Hey. Här har vi Fråga doktorn. Ja, bara halva Fråga doktorn. Gunilla är ju inte här ikväll, men jag är här för att representera Fråga doktorn. Jag har ont i huvudet. Är det vätskebrist eller är jag kanske gravid? Ja, gravid kan du inte vara, min vän. Det vore en världssensation och då skulle jag bjuda in dig till programmet på direkten. Men antagligen är det vätskebrist. Okay. Men vi har 449 program nu med Fråga doktorn, så att lite har jag lärt mig även om jag inte är läkare. Har du några favoritprogram som liksom är nominerade ikväll som tänker så här, de här måste ta hem det, annars stormar jag ut och gör jag en Linda Lindorff? Nej, Linda Lindorff gör jag inte. Vi har gjort 449 program och aldrig ens nominerade. Och som jag sa till din kollega... Men du är inte bitter för det ens. Jo, lite. Antagligen så måste man pippa någon i juryn för att få en nominering. Men hur som helst så är det så att jag tycker väldigt mycket om Tilde de Paula. Ja. Och jag älskar hennes värme, så jag håller på Tilde ikväll. Snyggt. Då är vi två. Ja, bra. Stort lycka till. Ha en rolig kväll. Tack detsamma, Kanal 5. Trevligt att se er. Hej då. Kanal 5.